Hallå i stugan! Idag har jag fått mina nya däck som jag har beställt. Jättekul att prova dem sen. Men innan jag börjar kämpa och slita och slåss med att försöka byta två däck så tänkte jag att cykeln skulle få sig en ordentlig tvätt. Sådär ja, nu är cykeln blänkande ren. Men innan man går vidare till steg två i dagens utmaning, det vill säga att faktiskt byta däcken, så ska man komma ihåg att klockan börjar bli mycket och att man har lovat sin sambo att laga mat. Så att om ni är i samma situation så gör det först så att ni inte får krigföring på två fronter sen. Så nu går jag och lagar mat så ses vi snart.